Hej och välkomna till Trine! Hallå! Hallå! Oj! Jag menar, ska komma hit. En liten gubbe. Där. Vart var det vi skulle låsa upp, sa du? Den här? Ja, den här stora. Vi behöver 250. Står det där? Ja. Och vi har noll, eller? 214. Jaha. På den här får man 25 stycken. Ja, det räcker ju inte. Vad får man på den här, då? 25, så vi får 50. Här är en orange. Är den låst, eller? Den ska vi se. Den får vi 25 på. Ett bråk i djungeln heter den. Ska vi testa den då, bara för en orange? Ja, det kan vi göra. Den kanske är speciell. Vi får köra typ 2 sådana här. Ja, låt oss ha lite kul. Ja, ett bråk i djungeln. Aha, ska vi se vad det här är då? Men det kanske är en... Det är en liten bonusbana, så jag antar att det är kanske lite mer bara typ bara slagsmål kanske. Ja, exakt, lite mer slakt i. Oj. Jaha. Ja, det var slakt. Vänta, vilken var det? Det var det man stod på, ja. Och jäklar, det är gubben som teleporterar. Den där stora långarmen teleporterade åt mig. Vad fan? Jag vet inte om det var så här, oj, det är så här, typ lite lag eller något. Får var man så ja. Så med i var det. Ah! Han har bara en arm kvar. Såja. Nu är han död. Klarar vi det? Jag tror vi kan fortsätta här, va? Ja, just det. Oj, det är två till. Wow. Åh, nej. Du, det här. Jag tar en i taget bara. Undrar om den här är svårare bara för den var orange. Ja, kanske. Ska vi ta de små först eller? Ja, jag försöker med dem. Ja. Jag kör med den här i också, som man liksom. Jag dog. Wow, jag är nästan död. Om du ställer dig vid mitt lik där så. Ja, jag sprang tillbaka här, fast då följer efter här. Oh, nej, kom igen, nej, nej, kom igen, nej, nej, kom igen. Nej. Ah, jag dog. Nej, dog du också? Ja. Ätas bananers. Ska jag starta om? Ja, kan du göra det? Prova igen här, starta om nivå. Ja. Ska vi gå in där och försöka locka med oss några bara? Ja, det kan vi göra, ut här, ja. Ja. Wow, fasen vad jag varit skadad direkt. Verkar vara bra liksom knuffa omkull dem och sen slå. Ja, precis. Aj! Vart är jag? Där är jag. Vill du skada av stenen? Nej, jag tror inte jag tog skada, men jag ramlade omkull. Ja. Oh shit! Jag är nästan död redan. Ja, jag ser det. Men jag kan inte... Ja, jag tänkte ifall du dog så kunde jag återuppleva dig. Ja, men jag kan ju springa in här och dö. Ja. Om jag går först bara och sen är du kvar. Kan jag lite skada innan jag dör. Här, då får vi se om ditt liv kommer med han. Just, man har ju sköld på den här också, ja. Ja. Ja, du har inte dött den. Nej. Go get him, softies. Jag borde ju dö här när som helst, men... Ja. Ingen har träffat mig än. Och... Ja, nu är jag här. Där dog han, ja. Nice. Och... Kapow! Nej. Jag dödade alla små där ute. Jaha. Nu kommer de! Där! Ah, vad göttans! Så uppdraget minst ligger... Åh nej, jag tittar. Ja. Det var ju udda. Ja. Jaha. Ja, men det gick ju väldigt fort. Absolut. Då tar vi nästa lilla minibana. Ja. Tar vi den här då, helt enkelt. Ett nedfall. Då kan man ju försöka ta så många det bara är möjligt på de vanliga, så kanske man slipper sådana där. Mm. Footwork? Akta! Hål i marken! Vaho! Vaho! Där kom du! Jag dog! Ja, jag såg det! Så jävla fult! Jag hade förväntat mig en osynlig vägg där. Ja, ja. Vilken var skölden på? Den var det, ja. Jag kan inte byta gubben, nej. Just det, men ja, man glider över såklart, ja. Ja. I forgot about the control! Där borta var en gubbe. Hada! Kommer det en låda ner på den där? Han dör. Nej, vad gör du? Oops. Du tog bort lådan! Ja. här inne har vi ju någon grej. Jag måste putta bort den här. Oh! Höll jag på att ramla ner igen. Vad fan då? Skitlåda! Skitlåda. Nu! Skitlåda. Hopp! Hopp! Och hopp! Nice. 3 av 5 står det. 4 av 25 menar jag. Bakom oss var den. Ja. Ta han. Droppa de här såna där.
Det gör de inte, va? Nej, jag tror inte det. Utan vi måste ta oss dit. Behöver man inte döda dem då. För att få... Ja, de är ju farliga. För att få alla, menar jag. Man måste nog döda dem för att öppna dörren, kanske. Det är så kan det vara. Den här uppe i... Fasen, ska jag få ta på den där? Aha! Nu ska vi upp där och hämta den. Yes, jag ska bara ta den där. Nej! Ja, det var den jag tittade på. Men det kan vi ta. Det går nog. Got it! Oh. Oh, nu jäklar. Sådär. Där är en vagn. Så jävla snyggt spel, jag fattar inte. Ja, det är jäkligt snyggt. Wow! Ja! Ja, om du går upp på den, där upp till vänster. Så ja. Nu då. Öppna! Nej! En gång till. Ja, jag puttar på den här. Och sen hopp! Nu då. Och sen, den är där. Ja, jag tror du ska upp. Ja, det ska vi såklart, ja. Hopp! Den trinade. Nej, det fanns ingen att stå på där. Jag trodde det var... Det är hål liksom emellan. Ja. Vart tog jag vägen? Jaha, jag ramlade utanför kartan. Du åkte bakom där på sätt. Ja. Där, ja. Om du stampar. Och så åker den dit, ja. Men vart hämtade jag dig då? Ja, du... Jag är lite bakåt, va? Jag ser något blått där. Mm. Oh! Välkommen tillbaka, ska du vara så. Oj, nu då. Jaha, det var det man hade den till, ja. Ja, och sen får vi hoppa på. Oj. Så. Alltså, missade jag något där? Ja, det var en sån där triangel. Vad är det här för något? Du, det här blir jävligt farligt. Ja, hur ska vi... Oh, fan vad äckligt! Fy fan vilken genial bana! Det här var otäckt. Så vill jag ha den där också. Oh. Det där var ju skitcoolt! Ja, det var det. Det som på Gröna Lund när vi gick på det där på Splayday. Ja, exakt. Det lustiga huset. Ja. Kanske den här vägen. Vi fick alla. Tror du det? 25, ja. Ja, nice. Då tar vi en superbadad. Badad! Men undrar om vi ska pausa först, för det är 2 minuter kvar. Ja, men då gör vi det så går vi in i riktiga banan. Så tar vi en fräsch uppstart sen. Mm. Nu är vi tillbaka! Ja, okej. Okay. Sådär då. Hoppas jag kommer ihåg att klippa det där. Oj, jättepinsamt. Jag förberedde att det var du. Bara, nu tar vi en paus. Jag bara, ja. Och sen bara fortsätter jag spela in. Jag klippar bort det. Ja. En får stå här då. Jaha, var det den man skulle stå på? Man kanske hade kunnat hoppa över här med skölden. Men är det här också en knapp då? Nej. Så! Jaha, vad... La du någonting på den? Ja, en trollkarskub. Oj, det var den då. Här ser det ut som man kan ha... göra hål här. Oh! Ja, eller så här. Oj, jag var i vägen. Ibland går det liksom att... Men jag tror du kan... Oh! Där! Nice. Den är en i bakgrunden där med. Ja, den kanske man kan ta med flickan. Ta flickan. Ja. Ja, du fick. Jaha. Varsågod. Kör. Oh. Den till där. Ja. Kan du dra den ännu längre? Oh. I got it. Så. Oj, här var du. Det är kvastande kvastar. Kvastande kvastar? Ja. Så måste ta den här så jag kommer över. Men inte den där! Ja, här är den till backare. Oh! Jaha, man skulle ta den vägen. Ja, du satte fast den? Yes, annars åker de bort. Okej. Men nu... Kan man hoppa upp här, eller? Nej, jag måste upp på den andra. Du får dra den högra till den väl... Jag trodde jag skulle kunna dubbelhoppa. Den högra får du sätta i vänstra ringen och tvärtom. Mitt lik... Ja, det kan man göra. Ja, det är en sån där kvast. Vad är det? Det är ju... Skönheten odjur. Ja! Eller den där... Gick det? Nej. Du kanske inte fick dra ut repet så långt. Precis. Sköt du just av repet? Ja, det sa man måste göra. Jaha.
Men kan... Wow! Wow! Jäklar vad du får iväg! Japp! Går det bra? Ja, jag är på G här. Ja. Alltså under allt som finns här så länge. Kan jag sönder den här? Det kunde jag. Okej, okay, nice. Ska vi se, jag sätter vi den där. Fast det räckte inte. Mm. Spänn åt mer. Ja. Du bara rycker som fasen i den där. Nej, den slappar till. Ja. Ja, så kan man säga. Men om du drar den ett varv runt den här stolpen och sen bort dit då. Wow! Och du ramlar. Ska du inte slappa här, du vet du? Nej, släpp. Så då. Och sen... Dra ett varv så. Och sen, hur var det man satte riten? Samma knapp. Så. Aja! Kan man glida över det med hand, kanske? Ja, det gick ju. Ja, det kunde du. Oh! Oh! Aj! Yay! Jag kom upp under den. Se om du kommer... Nej, du dog inte, nej. Nej. Så, nu då. Nu är det så. Här är det någon... Här uppe i tånet. Titta, kula! Ja, jag såg det. Jag tänkte om man skulle ha den här gubben och liksom springa på den där så här fort. Så att den snurrar jättefort. Ja, man kan stå på kanten i alla fall. Och sen bara... Nej, fel knapp. Ja, sitta! Du löser det där! Det löser! Eller det löst nyss i alla fall. Ska den här stå på ett visst sätt? Hmm. Ja, så kanske det. Att det speglar sig. Varför? Det finns en till här borta. Jag kan ta den. Vi ska ha samma tecken som där uppe såklart. Ja, där. Det är ju som i Skyrim. Jaha. Då är det så här. Typ. Ska du ha en eld eller någonting där? Är det inte en skorpion? Där! Nu! Oh! Okej. Okay. Wow. Simba, simba. Ja, det är vatten. Simba, simba, simba. Ja, det där var ju inte så jäkla svårt ändå då. Nej, det var det inte. Inte för jag visste vad jag gjorde, men... Här ska vi upp. Hallå! Ja, det ska vi ha. Släpp mig! gubben! Åh! Fan då! Wow, vad han inte gjorde skada på mig som jag trodde. Coola robotar. Ja, det är robotar. Där som! Är han död eller? Han ligger ju kvar här. Men fan, tar vi oss upp här? Ja, där är det. Gubben med... Gubben med lådan. Ja, gubben med lådan! Hopp! Hopp! Ja, gubben med lådan. Jag kikade och massa sådana grejer. Cool himmel! Måste ta de här. Jaha, den där... Ah, de där såg inte jag. Yay! Ja. Kan du ställa dig här där jag står? Ja, visst. Ska du flyga upp mig? Jag tänkte om man riktar den här. Vad lätt du var. Jaha, jag var jättelätt. Jag går inte att rikta den. Är vi här då? Hive pejve! Hmm. Ja, var det någonting vi missade? Det finns en övervåning här. Ah. Och här finns en undervåning. Här finns ju massa saker. Då tittar vi läget här då. Oj, fel knapp. Oh! Vi ska ju få dem där att sticka ut på något sätt va? Ja, precis. Här kommer en fågel. Den heter Roger. Fågel som heter Roger. Om jag står på den här då. Jaha, jag åkte igenom. Ja, men ska vi sätta fast dem här i dem där? Jag såg kanske det. Man tar dem här, ja. Är det jag som... Oj, ja, du så. Ja, det var jag. Och så trycker vi in dem där, ja. På något sätt. Fel knapp.
Det var någon som flickade med repen. Med samma knapp. Jaha, man tryckte in. Nej. För jag tryckte den bara på X, tror jag det var. Ja, jag försöker. Är det fel håll? Måste man... Nej, där! Okej, jag lossade bara på den. Jag tryckte inte X, jag bara lossade. Jaha. Oha. Där då. Sen till vänster, höger där menar jag. Så, ja, du har någonting där uppe också. Ja. Oh! Jaha, man gick den vägen. Vad är det här då? Det är checkpoint. Yes, kommer. Men det fanns något mer till vänster, tror jag. Vad tror du? Ja. Det var en väg i alla fall. Här såg ju hemligt ut. Här ska vi ha något grej. Här är det. Men den var bort till höger. Ja, vi kanske kan sno en av dem där. Ja, tänkte det. Oh! Oh, jäklar. Vad hände då? Men kan man tänka? Jag ska bara ha sönder de här lådorna. Ja, det ska du, ja. Så, de var i vägen för det här, tyckte jag. Och... Så! Ja! Man ska hoppa upp på den såklart. Så! Få! Då går vi med den där. Jag måste gå runt den. Måste gå vidare. Det här, det här. Stargate. Ja, jag var precis vad jag skulle säga. Stargate. Ja, kan vi ha... Ja, det gick. Ja, du hade sönder den. Ja. Ah! Ja, det var inte en sån där. Okej. Okay. Oha! Fan, vad långt bort vi är. Ja, man ser ju inte riktigt hur långt bort man är. Men det är något ner här också. Ja. Ja, här var det ingenting, nej. Nu ser jag inte. Det är ett ljus på balkongen där vi började i vägen. Åh! Oh! Ja, det är det, ja. Fy fan, irriterande. Men hur kommer vi upp här då? Vi får jag tror hoppa man på kan... de här grejerna. Ja. Ja. Men... Hopp! Sen kan man hoppa här. Kan man vara? Hoppa, det var en äcklig vinkel. Jag tror jag går framåt istället. Ja. Här är en till sån där. Men hur den får vi... Ja, för vi har ju en kub här. Ja, men hur får vi den här rackaren att röra sig då? Jaha, jag kan ju knuffa på den, typ. Oh! Typ. Ja, man kan... Ja, vi kanske kan dra i det med tjejen. Oh shit, ja, ja, oh! Ja, precis. Det var inte meningen. Ja, men du kanske kan trycka den bortåt med den där. För nu tryckte du in den precis här. Just det. Det... Det går. Ja, för dit kan jag komma med den här. Ja, det gick. Det, du, det är under. Ja, där ja. Är det tjej på det? Ja, jag håller. Ja, där! Just det! Och du åker tillbaka. Jag hoppar upp här. Ja! För fan, bra vi är! Idag går det jäkligt bra, måste jag säga. Den här ska kastas ner. Kan jag garantera att den här jag står på. Stocken där. Ja! Nej, överkanten! Nej, men till, till höger, va? Ja, precis. Då händer någonting. Oh! Men den där, ja. Ah, gubbe! Nej, det var jag. Det var jag. Jag tittar på din gubbe så jäkla ofta. Här! Du har en boll! Ja, slå in bollen där. Tackar! Och där är en checkpoint. Bra. Här är den. Åh, oh. Kolla! Är någonting där uppe? Ja, det var det. Där! Ja, man ska dra ner den med tjejen. Ja, wall-jumpa. Ja, tryckte den. Åh, Super Mario! Åh, jävlar! Där! Och här ska vi dra. Oj. Är det här en snurrgrej, det här som är här? Här har du bro! Tackar! Ja, det är en till sån här grej här. Sån här studsmatta sak. Ja, okej. Okay. Det var ingenting till höger då? Jo, det var åt båda hållen. Ja, där kunde man hoppa upp. Ja, det drar man så. Okay. Oj, vart tog den där vägen? Oj, jäklar vad jag studsar. Jag studsar upp den så högt så den försvann ut ur bilden. Åh, hej! Hur fan? Men... Ja, du drog bort den här där under då, eller? Nej, den har jag inte rört. Hopp! Nu tror jag inte det är någonting. Ja, vart kom jag? Jag tror vi skulle häråt. Vi ska häråt. Men då, ja, men kanske... Då... Ska vi, då måste vi kolla åt höger först. Ja, då snurrar vi på den där.
Jag kommer och kommer. Himlen level up. Gjorde du faktiskt. Man ska dra på den här nere. Typ, och sen vrider man den här. Tyckte jag nyss man gjorde. Tydligen inte. Om du står på den andra. Jo, det så tror jag den här åker upp. Så jag hoppar på den här först. Ja. Men vad fan? Djupseende. Ja. Nu ska vi se då. Hopp. Och är det här en sån här? Oj. Fan, jag kommer emot den här knappen hela tiden. Wow! Ja, nu var det stopp där. Ja, vad bra. Då kom vi vidare. Då kan vi gå där och dit vi ska. Ja. Jag är så rädd när det är såna smala broar. Ja, precis. Nu måste vi upp på den där till... Oj. Hopp! Ja, så kan man göra också. Jaha, ja, det var också en sån, ja. Jag tyckte... Jag tror den där är lättast. Ja, det är det nog. När den är på väg upp, då får du hoppas att den inte behöver trycka upp dig. Då kommer den högre upp. Hej, åh! Det gick. Åh! Hon står tjock riddare med och bara flyger lite, lite fint. Det är bra att de har gjort hans plåt, liksom hans röstning efter hans tjock. Han får varken bli smalare eller fetare, då har du kört. Ja, exakt! Är det... Aha! Ja, det är en örn! Aha! Örn, örn! Just det. Ja, precis. Dra upp mig där och så kan jag ta den där. Ja, det kan jag. Oj. Oho. Så. Nu kommer jag över. Yes! Nu ska vi se om du också kommer över då. Det är nog lugnt, ser du! Mina feta kunskaper här. Åh, nej. Vad ska jag göra här? Ja. Nu då! Nu. Checkpoint! Nice. Nej, varför går jag och knuffar på en tunna för? Så, jävla uppfinningsrika grejer här. Ska vi... Vad gör du? Står du på den där? Ja. Okej, du var buggad för mig. Jaha. Du. Nu står jag på den. Nej. Vart är kaoset? Ja, de skjuter el. Ja, men de gjorde nästan ingen skada, märkte jag. Nej, faktiskt inte. Men det kändes som det när bilden vart så där färgad. Hunden ringde! Nej! Blev du sågad? Jag var... Nej, jag med! Hmm... Då vi får börja här. Om vi pausar här och fortsätter nästa vecka. Ja... Vi ska se vart vi får börja någonstans. Här är checkpointen. Så vi... Ah, ja, men då så. Då ja. Får vi börja här. Det tror jag också. Men då får ni jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp så kommer vi att synas imorgon i lite GTA. Ja, siktar jag på dig nu? Nej. Siktar jag på dig nu? Nu siktar du på mig. Jag tänkte mot skärmen. Jaha, ja, det gör du. Ja. Hej då!